Yes, då hälsar jag varmt välkomna till dagens presskonferens. Ante, jag lämnar ordet till dig. Hur summerar du kvällens match? Tycker vi gör en bra hockeymatch. Vi utmanar Växjö rejält, vi skapar lägen. Vi borde kanske gjort en fler mål, tycker jag. Bra kontroll av pucken, vi skapar målchanser, bra försvarsspel. Växjö är vassa. Vi vet ju om de har ett bra powerplay, eller i alla fall då var de bra i det. Tycker att det är tråkigt, domaren eller ett Ludvig Nilsson, jag hoppas han inte åker ambulans, men ja, jag vet inte om vad som händer riktigt där, men han tvärdyker och så domaren går på det och så är det powerplay 3-1. Tråkigt avslut på matchen, men hoppas det gick bra fan. Jörgen, vad säger du om kvällens match? Det gör alltid jävligt ont att få en klubba mellan benen, oavsett hur hårt det är. Han åker inte ambulans, men han lever. Tacksam för att du... Ja, dålig attityd. Haft han i 4 år. Dålig attityd. Okej. Jag tycker att matchen är jämn också. Jag tycker att Timrå är en bra motståndare. De ställer tuffa frågor till oss. Vi behöver spela vår bästa hockey på länge. Och vi gör det också. Såklart jätteglad att vi vinner. Jag tycker vi får fint målvaktsspel. Jag tycker vi har mål i powerplay. Vi spelar bra i boxplay. Jag är glad hur matchen utvecklar sig och gestaltar sig. Och jävligt glad att alla är så omtänksamma om Ludde Nilsson. Några frågor? Jörgen, du efterlyste en hel del svar efter förra matchen. Vad om du... Jag tycker vi får ett snabbare spel. Jag tycker vi är rejälare. Jag tycker att vi har ett högre tempo i vårt spel. Vi måste komma ihåg att det här var en tuff fråga, tycker jag, som Timo ställde. Jag tycker att vi får jobba hårt och vi lyckas inte alltid med det vi vill. Men jag tycker att intentionerna och farten är bättre. Och det gör ju också att jag är nöjd med matchen. Jag tycker det är en bra hockeymatch mellan två bra hockeylag. Och du fortsätter att skifta lite grann i kedjor och sånt. Hur blev utfallet, tycker du? Det är väl alltid lättast om man har spelat tillsammans med någon man brukar spela med. Så att, men det är väl, finns väl ljusglimtar här och där, tycker jag, som är spännande att bygga vidare på. Så får vi se vilka det blir. Vad tänker du säga att vi spelar vår bästa hockey på länge? Mm. Tolkar jag dig som att det blev ett ganska bra utfall? Ja, men det blev det tycker jag. Alltså, det är många som gör bra match idag. Det är en bra hockeymatch över 60 minuter. Tack. Då avslutar vi det. Tack. Tackar.